Jag står här i färskvaruhallen på Menigo ute i Årsta. Alldeles intill tomater och kött och skinkor och svamp och färska örter. Och här pågår bakom mig jurybedömningen på Sveriges största produktutvecklingstävling, Gastronomiska matverk. Det är 20 nya produkter som ska bedömas här idag, både ur gastronomisk och marknadspotentialssynpunkt. Så det är väldigt spännande. Och jag har en av jurydeltagarna med mig här, Martin Berg ifrån... Ja, var kommer du ifrån egentligen? Restaurang Mattias Dahlgren. Ja, men du har också öppnat ett bageri, förstår jag. Ja, jag och Mattias har öppnat ett bageri ihop i våras. Ett rågbrödsbageri. Ja. Stämmer. Som heter? Green Rabbit. Ja, ja. Roligt. Som också sysslar med nya innovativa produkter inom mat, livsmedel. Så du är inne på det här spåret naturligtvis, både du och Mattias. Hur känner du för att vara här idag? Hur upplever du ditt uppdrag? Fantastiskt kul att vara med och se att det bubblar så mycket ute i landet överlag. Och att kvaliteten har blivit så pass hög också på nya produkter och innovativa idéer. Är det svårt att välja ut vinnare här? Det är 20 bidrag som ska bedömas. Ja, svårt. Man får gå på den känslan som man har. Man har ändå hållit på och jobbat i över 20 år med mat och... Och så att det, man får lita på sitt kvalitetstänk helt enkelt. Hur gör du? Luktar du först, smakar sen eller? Ja, det är väl det automatiska. Man ser, doftar och smakar och känner konsistenser. Det går liksom på automatik. Men du kommer inte heller veta vilken vinnaren är förrän den 20 januari när det är final på Gastronomiskt forum i Nyköping. Precis. Det stämmer. Vi får inte reda på det förrän då. Sen kan man väl ha ett hum om, i alla fall när vi talar i den gastronomiska juryn, vilka som vi tycker är bäst. Det brukar vara. Men sen kommer den marknadspotentiella bedömningen till också. Ja, precis. Och man kan ha olika uppfattningar om saker. Jätteroligt, tack ska du ha. Tack. 20 januari i Nyköping, då vet vi svaret. Så följ oss gärna på gastronomiskasamtal.se eller på Facebook.